Idag provar jag en intressant och fruktig så kallad suröl, Tropic Thunder. Välkomna till ännu ett ölprovningsavsnitt här på Stoner Barbecue. För er som inte känner till det eller kanske tittar för första gången så ligger det till så här. På tisdagar klockan 17, då lagar jag mat på min altan med hjälp av grillar och stekbord och allt möjligt. Och på fredagar, även då klockan 17, så är det ölprovning som gäller. Jag provar intressanta öl och bedömer dem enligt Antaps betygsskala som går från 1 till 5. Och med det sagt, då sätter vi igång. Tropic Thunder bryggs av Dugges bryggeri. Alkoholstyrkan ligger på 4,5% och en 33 centiliters burk kostar 37 kronor inklusive pant på Systembolaget. Ja, vilken färg va? Lite grumlig där. Gulaktig. Påminner mig lite om när morsan, när man var liten grabb och morsan gjorde sån här hemgjord apelsinsaft. Det ser ut en del som det faktiskt är. Ja, intressant. Ja, jag börjar nosa. Oj, oj, oj. Jäklar. Jag måste känna igen. Ja, det första som slår emot mig är en väldigt mjuk doft av persika. Persika är det jag känner det första. Och så väldigt mjuk, angenäm, god doft där. Det verkar vara en hel del exotisk frukt här i som persika, ananas, ja, vad det nu kan vara med där. Men väldigt som sagt mjuk, trevlig doftpalett där. Ja, vad intressant, verkligen. Ja, jag måste ju provsmaka såklart. Och där händer det saker. Doftpaletten är med över i smakerna. Men smakmässigt så blir det betydligt surare. Det är som blodapelsin och vad heter det nu, den godissorten. Jag måste smaka igen det. Sura nappar, ja. Så här sura godisnappar känns det som det är med. Vilken grej alltså, det är jätteintressant. Ja, visst, jajamensan. Jag smakar igen. Ja, riktigt intressant öl det här. Just de här mjuka dofterna möter ju upp den här betydligt surare smakpaletten här. Så på ett väldigt bra sätt får en rätt fin blandning där och mjukt och så lite surt där. Mycket intressant alltså. Kommer även en rätt trevlig bäska på slutet här känner jag. Om den nu är från blodapelsinen och sura napparna där kanske. Riktigt intressant, verkligen. Jag provar igen. Ja, jäklar vilken öl alltså. Det jag möjligtvis kan sakna lite granna. Det är de här vanliga ölsmakerna, om man säger så, från lager och det här. Sånt finns det ju inte mycket i en sån här suröl. Alltså, utan här är det mer tropisk frukt och exotisk, allt vad det är här så ihop med de här godisnapparna. Men jag kan tänka mig att den här sitter nog som en smäck en varm sommardag. Om man sitter på altanen eller på någon uteservering eller sånt där. Och då rejält kall alltså, då kommer den nog ännu mer till sin rätt kan jag tro. Jag måste prova igen. Så speciell och så välgjord alltså. Absolut. Ja, vad kul, verkligen. Jag får prova den sista gången. Betyget på den här rackaren då? Ja, för min del så är det inget att snacka om. Den får 3,5 poäng av 5 möjliga enligt Antaps betygsskala. Och det är möjligt att jag är snål i underkant här nu. Jag har inte ens druckit en hel burk. Men 3,5 poäng är den absolut värd och kanske lite till. Då får jag i så fall återkomma vid något annat tillfälle. Med det sagt, skål på er och ha en riktigt trevlig helg!